Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra sist att lämna julfikat. Och det går till som ett vanligt sist att lämna, att det är den som får slut på sitt fika först som förlorar. Och Esther kommer vara nummer 1, jag kommer vara nummer 2 och Linnea kommer vara nummer 3. Ja, och sen 4:an, det betyder att man får stå över. 5:an, då får man välja vad man vill. Och R1 på tärningen betyder att man ska ta en av varje. Ja, precis. Och som ni kanske vet så har vi sålt våra tröjor på linneaochviola.se. Och nu när det är Black Friday så har vi tänkt att ha en Black Friday-rea. Mm. Där vi säljer ut allt som är kvar i 50%. Ja, alltså hela veckan, det kommer vara Black Week då. Ja, så alla tröjor kommer vara 50% på storlekarna som är kvar. Så det kan ju ta slut, så vi kommer inte köpa in några nya storlekar. Mm. Exakt. Vi brukar alltid ha ett litet straff i slutet på de videorna. Men den här gången tänker vi att straffet blir en enskild video. Och det blir ett mycket större straff till den här videon. Ni får jättegärna kommentera om ni vet några bra straff som förloraren kan få. Mm. Ja. Nu tycker jag vi kör igång. Mm. Så ja. Ska jag börja? Ja. Står jag då? 4. Oj, vad gör det? Första. Ja, bra. Etta. Vad är med ledsen? Och nu vi sa aldrig vad vi hade för någonting. Men ser man väl. Ja. Och nu är det inte så att, alltså lösseburen är jättejobbiga. Mm. Pepparkakorna är inte jobbiga alls, och julmösten lite mitt emellan. Mm. Yes. Okej, jag ska slå här då. Nu ser ni inte riktigt, men 5, då får jag välja. Då tar jag en pepparkaka. Mm. Helt klart. Helt klart. Var den god då? Mm, jag tror det. Var den det? Mm. Mm. Den var lite god också. Nu är det runda 2 och jag ska slå. Nej, pepparkakorna går undan. Gått. Och nu är det din tur, får vi sätta upp några. Ja. Mm. Okej, min tur. Oj, nej! Den där kastade lite. Nej. Så var det detta eller? Nej, det var en 5. 2. Nej, alltså det här går ju snabbt. Mm, då är det min tur att slå då. Får se vad det blir. Inte 2. 4, då får jag stå över. Mm. Alltså det går bra för oss Esther, känner jag. Ja. Mm-hmm. Inte för mig däremot. Det kan ju vända. Mm. Ja, Esther? Ja, jag ska slå igen nu då. 5. Nu, förlåt. Jag kommer väl igen. Ni vill se verkligen ut mig, det är inte okej. Jag kommer. Jag känner att Esther har inte förlorat en gång, vi har gjort typ 5 såna videor. Mm. Ja, du eller jag. Nu hoppas jag på 1, fast det betyder lussebön. Ett R! Oh, oj! Då börjar jag med dricka, för det känns ju väldigt gott. Mm. Är du törst eller? Ja, så en liten. Jag tror lite mindre ut. Okej, jag slår också då. Tänk på en 2 bara. Oj, vad står det? En 5! Och jag vet inte vad jag ska tänka nu. Antingen tar jag en pepparkaka, eller så tar jag en löpsebulle av Esther, så jag liksom ta en lussebulle. Ja, jag tar en lussebulle. Men varför bra nu? För att det är ganska gott och jag måste få ut Esther. För jag vill ju hellre att jag leder stort än att liksom du ska vara i kall. Alltså du är så nära mig nu Esther. Mm-hmm. Nu har jag lite julmöss kvar och så har jag bara en pepparkaka kvar. Drack du inte upp allting? Va? Varför drack du inte upp? Nej, men jag sparar lite. Okej. Okay. Men efter typ 3 runder så har jag 5 kvar. Esther har 7 kvar och Linnea har 9. Så att jag ligger inte så bra till i alla fall. Här ska vi stå. Ja, men så. Mm. R. Ja. Oh. Ja, men jag tar en läsk där. En liten dricka. Nej, jag lägger framåt. Framför mig. Mm, jag slår också. 3. Oh. Ja. Gott. Med lite julmöst. Jag tycker inte det är problem att bara dricka saker så här. Mm. Att hon gjorde sista och ledda drickan, det var absolut inget farligt, tycker jag. Hemskt. Det var jättehemskt. Det var det bästa. Nej. Kanske för du inte började dricka så mycket som jag Esther. Och jag drack typ lika mycket som dig. Nej. Jo, det gjorde jag. Nej. Jo. Det är det. Jag drack mest. Mm. Jag mest drack, men så mycket drack jag inte. Sista biten. Hon smakar inte så mycket. Tycker du inte? Nej. Jag har tappat smaksinne. Mm. Okej, det smakar ingen saffran, det var jättedåligt. Är det min tur att slå? Ja. Då slår jag nu då. 2! Oh, yes! Alltså jag har 3 kvar, jag kommer förlora. Du har inte ens mätt, alltså jag har inte ens börjat bli mätt än. Mm. Nej, inte jag än. Inte det minsta. Det här var en lätt sista lämna. Mm. Verkligen lätt. Ja. Hur går det där borta? Det är bra. Det är bara läsk under pepparkakan kvar eller? Mm. Har du läsk under pepparkakan kvar?
börjar bli lite törstig nästan, så jag hade velat ha med min dricka. Ja, men julmusten var ju bra. Ja, det var bra. Verkligen bra. Och det är helt kladdigt på bordet. Mm. Ni kommer inte torka heller. Nej, vi kommer gå upp här och så lämnar vi allt. Helt klart. För när vi kom ner här så var alla de både köpt saker över hela bordet. Och de har bara slängt dem i ett hörn här. Eller slängt, vi har bara lagt dem på bordet. Vi har inte släckt dem. Nej. Kom igen med att käka resten. Jag tycker inte du är så snabbt som du gjorde i alla fall. Nej, jag åt ju mycket snabbare. Nej! Jo, jag åt jättesnabbt. Nej, jo, det gjorde jag. Var jätteseg. Nej, det var inte. Jag var ju inte segare än dig, nej. Nej, men jag vet om att jag hade ätit upp tre grejer medan du inte hade ätit upp lussebullen. Ja, men jag har inte sagt att jag är snabb på att äta. Ja, det är jag. Ja, nu har jag ätit upp så jag ska slå. Var det tufft eller var det bra? Nej, det gick bra. Det gick faktiskt bra. Det gick snabbt för dig. Ja, det var inte så farligt. Nej. Okej, nu är min tur. Två nu då. Det kommer att vara tre. Oh. Nu ser jag att julmusten går åt här. Jag har tre kvar. Hur många? Esther har en, två, tre, fem kvar. Och jag har sex kvar. Mm-hmm. Tre. Oh, nej! Tror vi kan få utledningar faktiskt. Nu är lika för det mig nu. Det känns som att jag är säker. Ja, det känns ganska bra. Det var bra. Mm. Är det äckligt? Är det jobbigt eller? Nej. Det går bra liksom. Mm. Nej, jag känner att vi behövde en lite lättare en gång. Ja, så att vi kan klara det som inte ger upp. Det är roligare om du tar slut att man ger upp, tycker jag. Mm, jag också. Är det jag? Ja. Är det? Ja, jag har slagit. Du har slagit. Ja, då har jag. Två. Fyra. Så är det. Tre, men oj, va? Oj. Mycket dricka för mig nu. Oh, nej! Fast det är bra. Det är bra. Nu ligger inte jag så sist längre. Nu borde jag ha fyra och jag har tre. Oj. Oj, men är det så jämnt? Mm. Det här gick inte lägga upp dina. Ställ inte ur. Gud vet jag. R. Oj. Aj. Det går bra med läsken så kan jag dricka. Vad är det här? Wow. Vad är det? Det var russin, det här som hade mosat. Det ser ut som en pinne. Vad är det för något? Det är både russin. Alltså på affären. Jag klev typ i slime. Va? Alltså jag klev på något. Jag kollade under skolan och det var såhär limegrönt slime. Och som en klump. Alltså det var jättekonstigt. Gud, jag fotade inte det. Det var jättekonstigt. Alltså jag tänkte grönt slime. Det är såhär Nickelodeon slime. Jag klev det på affären. Nej, jag fick en tvåa. Jag har bara en kvar nu. Nu, Esther. Soon it will be over. Nu väljer jag att jag petade ut rösterna. Det var jättelång tid. Men gud. Han bara ät dem. De var kärta. Det är ju först, du har inte ätit upp allt, eller? Självklart. Men jag bara, det ska väl inte jag ha. Nej, alltså jag vill inte ha. Jag vill inte ha. Nej, alltså inte. Plockar ju bort till kvällen, sen eller nästan. Åh, äcklina! Yeah. Jag har bara någon mer på en tvåa, så jag behöver inte äta någon mer. Mm. Alltså jag har ju förlorat, så det är kanske inte heller så bra, men... Ja, nu nej. Nu ska jag slå. Och får jag en tvåa nu, då är det slut för Viola. Då är det. Mm. Nej! Fick en trea. Åh, tänk om jag får en hand, nu kommer jag igen. Det var så nu kommer jag ta en straff. Nu tar jag en straff för att den här tar till oss. Åh, jag är äckligt. Det är inte så äckligt. Jag skulle inte äta alla de här tre utan problem. Jätteäckligt. Vidrigt. Så äckligt är det inte nu överdrivet. Men jag tycker att det är såhär fyllt, det sväller många. Ja, det håller jag med om. Det är ju såhär. Men det var det, det var det tanken var att vi skulle ha lite svårare. Att en skulle vara jättejobbig, en skulle vara jättelätt, en skulle inte heller ha något problem. Ja, vi går in i nästa runda och jag har två kvar. Jag har en kvar. Jag tror jag. Så det är ganska jämnt ändå. Mm. Två nu. Oh, yes! Nej. Yes, vad bra. Bra gjort av mig själv. Alltså. Bra gjort. Men ska vi inte kämpa för vinsten? Nej. Nu så har jag ätit Lolas kaka sista. Mm. Så jag har förlorat. Ja, och jag är upp. Jag vill inte fortsätta, det var jättehemskt att äta de här. Hur många åt det då? Ja, kanske fyra stycken. Gud vad hemskt, Esther. Det var jävligt jobbigt. Det var kanske två bara.
Ja, nej, men jag fick två R och sen så fick jag så typ den här gången och så fick jag två. Idag hade du inte så enkelt som du brukar. Nej. Jag hade det väldigt enkelt idag tycker jag. Ja, men ingen fara. Men ni får jättegärna kommentera vad jag och Ester ska ge Viola för straff då. Ni får väl göra det. Ni får ju skriva något bra nu tycker jag. Ja, och så får ni inte glömma den här rabatten av Black Week. Vi skriver rabattkoden här också, ni vet. Så det är bara att gå in på vår hemsida, linneaochviola.se, och köpa en tröja för halva priset hela veckan. Ja. Inget svårare än så. Nej. Så om ni vill ha en sån tröja så är det den här veckan ni ska köpa en. Ja, det är faktiskt väldigt smart. Ja, men det finns ju inte alla storlekar kvar tror jag. Eller kanske det finns så många. Just nu finns alla, men det finns inte så många. Nej. Ja, men det var allt från den videon. Ni får inte glömma att tumma upp och prenumerera. Syns vi nästa video. Hejdå!